Tycker du att det finns plats för satir och sarkasmer i politisk journalistik? Eller för att uttrycka det på vanlig svenska Tycker du att man får vara elak och förhoppningsvis lite rolig mot politiker och makthavare? Vi på Riks tycker det och vi är i gott sällskap. Studerar man litteraturhistoria ser man att det nästan inte finns några författare eller journalister som framställs i bättre dagar av eftervärlden än de som har tillåtit sig att utmana makten med hjälp av humor. Och det får gärna vara en elak humor. Hur elaka författarna har fått vara varierar förstås genom historien men elakheten finns där, och den är särdeles välkommen när den attackerar snobberi, hyckleri, skenhelighet och dolda egenintressen. I Sverige brukar vi nämna August Strindberg som en författare som på 1870-talet, det var ganska länge sedan tillät sig att driva med makten. I ett land som Frankrike, som jag känner till lite grann nämner man stora kulturpersoner som 1600-talets Molière eller 1700-talets Voltaire som exempel på författare som har tillåtit sig att vara elaka med hjälp av humor. De senaste tio åren har den politiska satiren kommit tillbaka i Sverige. Och Jag pratar då inte om den tillrättalagda satir som man kanske får höra på P1 när de försöker vara roliga. Jag tänker på den uttalat politiska och öppet syrliga satir som finns på nätet och som på riktigt förlöjligar de makthavare bland politiker men också bland journalister som idag bygger sitt inflytande och sin status på sin förmenta godhet och anständighet. Och Varför har den här satiren kommit tillbaka? Kanske för att många idag upplever att det finns en avgrund mellan den bild av Sverige och Sveriges makthavare som etablissemanget förmedlar och den verklighet vi egentligen har att göra med. Det finns ett bråddjup, tycker många mellan vackra ambitioner och reella möjligheter mellan fantasi och verklighet mellan målsättningar och verklighet. Eller för att ta, ta det lite mer konkret mellan påstådd solidaritet med andra och en alltför uppenbar likgiltighet för hur det går för de egna. Det är just i den här klyftan mellan förställning och verklighet mellan skenhelighet och verklighet som den elaka humorn blir möjlig. Humorn riktas mot makthavarna, men också mot de människor som hela tiden framställs eller framställer sig själva som offer för tillvaron Trots att de inte är mer offer än du och jag. Därför driver vi med gängkriminella rappare eller med unga lycksökare från fjärran länder som framställs som oskyldiga barn trots att de ofta är något helt annat. När politiken lämnar det sunda förnuftet bakom sig Då blir humorn ett verktyg för att blottlägga galenskapen. Och som sagt, vi som tillåter oss att vara roliga ibland kanske till och med vulgära och plumpa. Vi har ingen anledning att skämmas över det historiska sällskap som vi befinner oss i. Tack.